Hej och varmt välkomna till sista avsnittet av Studio Redegatan, Polaroids egna tv-program. Och idag ska vi svara på era frågor som ni har ställt på våra sociala medier. Och jag heter Alice Robertsson och med i studion idag har vi panelen Kristoffer Månsson, vår key account manager, och vår vd Benny Nilsson. Hej. Kul att ha er här idag. Tack. Ja. Sista avsnittet, känns det bra? Spännande. Ja. Kul, är ni taggade på vilka frågor ni har ställt? Absolut. Ja. Ja, men jag tycker vi börjar direkt med första frågan. Tips på tilläggning vid Y-bom. Har vi några konkreta tips? Sikta på det billigaste. Ja, alltså Y-bommen, det är ju egentligen en väldigt bra grej. Så tillvida, jag tycker när man ligger vid Y-bom är ju väldigt korta linjer. Man ska också ha fendrar som har någorlunda längd faktiskt. Jag har ju varit med om några gånger nu när det har blåst, framförallt kanske lite sådana styrhytsbåtar. Så ligger de och lutar så väldigt mycket åt ena sidan, vilket gör att fendrarna ibland, när båten viktar tillbaka igen, så ligger fendern över Y-bommen. Okay. Och vilket gör att då ligger det helt plötsligt och skaver på metallen där. Mm. Så att en rekommendation där, ha inte för, låt fendrarna nästan doppa ner i vattnet. Ha inga sådana här tamponger upp och så här som hänger ut med sidan, för de flyger bara undan. Där tycker jag om man ska ha de här traditionella stormtamparna, inte de flätade utan de treslagna. Mm. För de kan man dessutom totalt figursy. Just det. Genom att man har den här skomakarsplitsen som folk tror, man vet vad är en skomakarsplits? Jo, men gå in på hemsidan och kolla. Den är busenkel. Ja. Och så att tänk på en stormtamp. En stormtamp och ha någorlunda längd på fendrarna. Jag har sett för många sådana exempel där jag har gått in och räddat situationer. Så det är egentligen vår rekommendation. Bra tips. Ja. Yes. Fråga två är lite likadan. Tips på tilläggning vid naturhamn. Kan det vara en fördel att ha en treslagen linna där? Ja, lång. Ja. Naturhamnar är ju, de är lite kluriga egentligen. Det kan ju bero lite på. Ja, och sen vi åter där igen. Alltså långa linjer. Det har det här med töjning och alltihopa. För när man ligger i naturhamn, det beror på var du ligger. Du kan ligga med en farled. Det värsta är ju att du får en vindstöt eller en våge som kommer rätt i baken på båten. Och sen får du upp mot klippan i stort sett. Där skulle jag säga att återigen är vi på det här med fändringen. Hade man haft några rejäla fänderkulor, och nu menar jag inte de här lilla små fotbollarna, utan några rejäla sådana här saker i de här situationerna. Det ligger en klippsats, det lutar på olika håll. Ha en rejäl fänder med sig. Ja. Kanske det räcker med en sån. Men ha någonting rejält. Sen har vi sådana här upplåsbara, de här PVC-modellerna som man blåser upp nästan för hand, eller med munkraft. De är ju en dröm att ha med sig i akutsituationer. Ja. Men långa linjer, mycket töj, ja, det är bra. Nu är vi tillbaka i storm. Ja. Storm med den treslagna tampen igen. Faktiskt. Då. Det är det viktigaste av alltihopa. Ja. En fördel med storm i dem när du är naturhamnar är ju att den inte tar åt sig så barr och skit på samma sätt. Jag kommer att tänka på det båtmässorna i Stockholm en gång till. Har ni barrfria tampar? Han säger så här, vad pratar han om, vi som kom på västkusten? Men det var just det, de här flätade finliga tamparna. Ja. Det är klart det fastnar i skit i dig. Ja. Och fliser och man har gamla brygger. Så, ja, barrfria tampar, ja, där har du stormen igen. Det är en barrfri tampa. Känner vi oss klara där? Yes.
Fråga 3 då, vilket fall ska man ha? Och detta pratade vi ju lite om i förra avsnittet. Ja. Men vi kan väl svara lite snabbt. I fall att? Ja, precis. Vilket fall man ska ha? Det beror väl på. Det är en sån fråga. Mm. Är du siktar du på att bli bäst i världen så kan du absolut köra Pro Race 1. Men annars kan du köra Proline mer eller mindre. Ja. I de flesta fall. 90%, 95%. Mm. Alltså det är inte lika fräckt. Det är det här igen. Om jag säger så att ta nu detta för du blir nöjd. Ja, men jag har hört att du vet det ska vara den här Dyneematamp. Mm. Ja, så jag brukar säga om Dyneematampa då. Att det är mer kontroll på prinskorv. Eller vinekorv är det. För vinekorv vet man att den måste innehålla minst 70% kött, va? Inte det? Annars får det inte heta vinekorv. Annars sånt är det, ja. I, när man har fall i Dyneema som det heter, va? Eller fall med HEP. När du har en prisklass från 5000 kronor till 1,5. Det är klart. Det är som vinekorv. Det beror på hur mycket kött du har i. Ja, alltså, där, du har ju spelrum. Mm. Därför fibern HMPE kostar kanske 500 kronor kilo när polyester kostar 15. Mm. Så det är såklart. Mm. Det speglar priset. Ja. Mm. Ett fall Proline, ja det håller flera gånger om. Oh, ja. Mm. Skillnaden på Fendrar N och NF-serien? Mm. Tittar man på dem visuellt så kan man säga att NF-serien ser lite trevligare ut, lite modernare, kommer i fler färger. Sen har den längsgående rillor längs med också. Okay. Har du något tillägga på den? Ja, alltså det är två olika NF-serien egentligen. Alltså vi är vana med någonting som heter F. Och F står, det är egentligen någonting som heter polyform. De är ju liksom en topp som har en färg och så har du kroppen som är en annan färg. Så man kunde matcha olika grejer så här. Och det är ju F-serien. De kommer framförallt utan luft så du får gå och pumpa upp dem på ett annat sätt. NF då, alltså F-et kommer ifrån den gamla F-serien. Och F-serien från början, den riktiga, det är ju från nästan fiskebåtar, tuffa grejer. Alltså den här toppen som finns, fästet på F-serien, det är en kraftig doning. Den kan du sätta i en dragmaskin och dra, liksom, det är ingenting som lossar. Mm. Men det har en produktionsmetod som är ganska dyrbar. Och så kom någonting, det heter faktiskt G-serien från början. G-serien var den billigaste fritidsbåtsfänden. Bra nog kan man säga. Men så vi plockade väl upp en F då. Det var en mix av de här två. Kraftiga toppar. Mycket fender. Så vi brukar säga att vi har lite topp och mycket kropp. Mm. För det är ju kroppen som ska skydda båten. Vi har ju varit med om sådana här med fender att du kan ställa. Så här, de ska vara 70 cm höga allihopa. Så ställde du dem på en linje så här. Oj, det var väldigt lite kropp på den. Och det var mycket kropp på den. Va? Polyforms grejer i USA har mycket kropp. Och det är det som vi egentligen strävar efter. Precis. Så att, men och sen kommer ju NF-serien. Den kommer ju med, där kan du få en helfärgad som sagt. Ja. Mm. Och det räcker ju. Vilken nästan här du vill. Ja. Men en kombination av de bästa egenskaperna från väldigt många andra fendrar. Okej. Okay. Mm. Varför syr ni era linor när andra splitsar? Det är mycket bättre att splitsa, har någon skrivit. Det pratade vi ju lite om, men kan prata lite mer. Ja, det här är en nu ska jag inte nämna någon namn, men det jag har ju jobbat med olika typer av riggare. Återigen, att splitsa en lina med mycket material i. Det säger sig lite grann själv. Det är svårt. Det är tungt. Det sliter på handlederna. Ja. Det är ingenting man gör mängd utav. Och vad är det då man gör istället? Jo, det är ju att dra bort material i mitten. Så du får ett hålrum. Där du får plats för splitsen att stoppa in. Perfekt. Jo, men då får du inte egenskaperna av det du vill ha en lina. Den kan ju vara stark.
den ska vara formstabil. Utan du får en liten platt pannkaka för att splitsen ska vara bra. Precis. Men det är inte det du lever på. Det är ju tampen i sig själv. Mm. Och vi tog ett beslut att nej, vi ska inte gå den här vägen att tunna ut produkterna. Bli tunna. Alltså, om jag säger en 12 mm lina kanske vägde från början 90 gram. Den, då gick vi ner till 65 grams vikt ungefär. Så det går ju inte. Mm. Alltså det blir som en slang som du kan platta till så här. Ja. Och det någon gång för länge sedan så tittade vi på bergklättrarna. Där finns en stor som heter Bial. Mm. Som hade ett patent på en söm. Så tittade jag på den, hur den såg ut och så här. Och sen försökte vi väl nysta lite i detta. Och sen sökte vi patent på att ha en söm inom mastkonstruktioner. Där vi skulle plocka ut minst 80% av styrkan på linan. Och det passade oss väldigt bra för när vi har pratat om de här falllinorna som har parallell kärna i sig. Det är ett knippe med trådar. Ja, det går ju nästan inte längre. Vi måste hitta på någonting annat. Och det är klart, idag kan vi spruta fram en 50-60 enheter i timmen. En handsplits, vad tog den? 20 minuter minst om du var avancerad. 3 i timmen. Ja. Det går liksom inte nästan att finansiera. Det blir dyrt. Ja. Ja. Mm. Nu ska vi se. Vad är bäst? Svirvel eller kås i ankarlina? En svirvel. Ja. Varför? Därför att den snurrar med. Okej. Okay. Och vad gör kåsen? Den snurrar inte med. Nej, alltså man kan... Man har en kås för att skydda linan och ha en schackel. Och, eller så kan du sätta i en svirvel. Jag har fått hit ibland. Det finns sådana här vinschar där man kan förklara. Här är den stora skillnaden man får med svirveln. Ett är att när du har lagt ett ankare i en lerig botten. Så hissar du upp det mesta av linan. Men sen låter du ankaret 3 meter bort hänga kvar där för att den här leran och skiten ska rinna av, för den vill du inte ha upp i båten. Ja, om det här ankaret nu börjar rotera som en liten propeller, för eftersom inte det är helt symmetriskt så börjar rotera åt ett eller annat håll. Gör du det, du ska ha en treslagen lina. Har du otur så roterar åt fel håll. Tampen slår upp sig. Så när du kommer upp så hänger det 3 kardeler. De är parallella med varandra så här. Mm. Ja. Har du tur så vrider något andra hållet. Har du en svirvel då som tar bort de här rotationerna. Det spelar ingen roll. Man kan rotera åt fel håll. Mm. Därför okay. Det ligger och vrider sig själv där och håller sig. Men det påverkar inte tampen. Då fattar jag. Mm. Vi har sett sådana här ankarsystem med kätting och tamp. Så i fören. Har de en tamp som är en lång bit kättig. Samma sak så går tampen i en rotation i ett hjul. Där roterar den och snurrar den lite på sig. Till och med kättingen börjar skruva på sig. Du kan få en 50 meters tamp till att vara... Ja, när du tar ut den så är den bara 25 meter lång. För att hålla i den så här. Och den går som en jävla propeller innan du får räta ut allting. För då är obalans i systemet. Där är svirven också helt underbar. Okay. Ja. Mm. Schacken alltså sitter fast där den är. Ja, så svirvel är bäst då. Ja. Ja. Varför har ni platta fenderlinor? Vi har ju både platta och runda. Mm. Det ser ju trevligt ut med platta fenderlinor. Det biter bra när du knopar fast den i relingen. Ja. Men sen, ja. Alltså design är viktigt idag. Så kraftigare du. Absolut. Ja, för runda linor. Runda linor i all ära, det är ju runt som sagt. Men de som inte använder clips, de man sätter på räckorna, finns ju olika typer av clips och sådana snabblås. Där har man ofta runda linor. Ja. Platta linor är för den som knyter själv från gång till annan kan man säga. Ja. Men det är lite mer att ta i, lite kraftigare. Hur stor skillnad kan det egentligen vara med en förtöjningslina tillverkad i Asien och en som är tillverkad i Sverige?
Får man ju all skit på sig nu. Ja, men det är väl dags. Ja, det kan man. Nej, det är väl inget. Det är väl inget, alltså det är ju inte fel på vem som, alltså man får ju respekt för alla som tillverkar grejer. Men om man ska skruva ner priset till bottennivåer så tar du ju lämpligen material som är så billiga som möjligt. Sen kan man säga att Asien har den fördelen att handarbete, jag menar mycket splitsarbete. Men när jag har sett, det är inte ofta, det är kanske annorlunda idag, men när jag reste in i Kina i alla fall, då satt man, det var mycket hemarbete. Om det var barn eller vuxna eller så, men man satt och splitsade hemma och det var säkert hur bra som helst. Där kostade ingenting. Man kan säga på en förtöjningstamp som vi gör här hemma. Det är först nu som man kan säga att nu kan vi faktiskt göra billigare än den billigaste asiat. Mm. För att vi gör i en maskin här gör vi kanske 250 splitsar i timmen. Vi har 5 maskiner. Vi kan göra, alltså det är många enheter. Det var som en kund som frågade på 30 000 enheter, så hur lång tid tar det att göra det? Alltså, det ger mig 10 dagar. Mm. Det kan du inte göra i Asien längre. Nej. Det kan man säga. Så vi har kanske en produktionskostnad på 1 krona per styck. Mm. Med våra löner, våra sociala regler, vårt system att jobba på. Så det handlar om teknik egentligen. Men visst, en fackmänniska säger att det där är ingen riktig splits. Nej, och det får man ju lyssna på. Mm. Så får du passera och ut där. Men jag vet i alla fall att det har ingen betydelse om det är måndag morgon eller fredag kväll. Eller den splitsaren som gör det riktigt, som man säger. På vilket humör den personen är på. Och gör du flätade grejer. Hur vet jag vad man har petat in? Nej. Alltså du stoppar in en tamp. Är den instoppad 5 cm? 10? 15? 20? Jag har ingen aning. Nej. Det går inte att kontrollera det. Så att ja. Det finns ingen fördel med att ha en splitsad förtöjningslina idag. Nej, jag ser ingenting. Nej, inte heller. Nej. Och det är rätt kul att hålla på och snacka om att vi är olika. Båtbranschen, här är man lite speciell. Om vi går in till alla som håller på med arborister, bergklättrare, fallskyddsfolk, jobbar på höger. Vad är det man har där? Jo, det är slinen som är sydda. Men det var i båtbranschen. Nej, då ska det vara på ett visst sätt. Men jag menar, alla andra branscher där du hänger fara för liv, då är det inga problem. Så att ibland, ja, vi lyssnar med det örat och så gör vi något annat och gör vi det vi tror på. Mm. Ja. Yes. Fråga 9 är vi på. Färgar era tampar eller fendrar av sig? Nej. Det gör det väl inte. Någon gång har vi haft. Det var inte någon som hade målat sitt skrov blått. Jo. Men det var väl nog färgen för skrovet som fastnade i tampen och inte tvärtom. Eller? Jag vet inte. Men någon gång har vi. Det kan hända att någon tamp någon gång har färgat av sig. Mm. Men inte i någon utsträckning. Ja, ibland tänker jag så här att om du har en tamp och den är i vattnet i en hamn. Det är kanske lite olja och skit i hamnen. Och så tar du den tampen och lägger på däcket så blir det liksom ränder efter tampen. Men jag är inte så. Det behöver inte vara tampen som är problemet. Sen har du lösningsmedel. Ja. Någon har gjort rent sina fendrar med någon stark lösningsmedel. Och så har det i sin tur lossnat färg. Mm. Sen ska man veta en sak. Det här var väldigt mycket förr. Och förtöjningslina, för det är alltså en sak. Men skot och fall. Och nu förbackar vi klockan. Alla linor, mer eller mindre, till skot och fall och allt det här. Det var vita linor. Mm. Och så hade man lite färgkod i. För att hålla isär på en segelbåt.
Så var det rött till spinnackerfallet var med röd kod. Fockfallet med blå kod. Fallet, storfallet var antingen var det, ja, det var helvitt ofta, eller med svart tråd i. Då hade man väldigt lite färg. Och det beror på att färg, tråden med färg, kostade kanske 90 kronor kilot. Medan det vita kostade 15. Alltså använd så lite färg som möjligt, för annars blir det för dyrt. Mm. Och då färgade, när man färgade, skulle ha ett garn som var färgat, så fick man ta den vita tråden, så fick man vrida den vita tråden, gjorde om det till en liten kon på ett halvt kilo, skickade till ett färgeri, färgade som man färgar garnet till och sådana, tvättades, kom tillbaka till fabriken och så tog vi lite av den fibern, för vi hade gått en runda här, det var därför det var så dyrt. Hade man då inte sköljt av det röda tillräckligt bra, ja, tog man det i färgtrådarna, färgkoderna i en skotlina, så ligger den här linan på ett vitt segel och så börjar den blöda. Mm. Och så har du en kostnad på x antal kronor för det här seglet. Det kostade 40 000 kronor för en tamp som kostade, ja, någon hundring. Mm. Idag spinnfärgar man, eller man färgar i massan. Det innebär att i smältmassan eller i pellets, när man gör själva fibern, så matar man in färgpigment. Så tråden som kommer ut är numera röd. Och den fäller inte ut längre. Och därför nu ser du helfärgade skot och fall och förtynningsnivån Storm X. Det beror ju på att nu är inte det färgat garn kanske kostar 20 kronor kilo då. Medan vitt kostar 15. Mm. Men det är inom rimliga gränser. Mm. Så färgar av sig? Nej, inte numera. Ja, skillnaden på Storm, Storm X och Storm Y. Det har vi ju nämnt i tidigare avsnitt, men vi kan ta det lite krasst bara. Mm. De stora skillnaderna på de tre. Storm, treslagen, originalet, bäst test två gånger. Ja. Och flera utnämningar. Ja, svårt ord. Storm X, överdragen med polyester. Storm Y, för Y-bom, kortare längder. Mm. Yes. Ska vi se. Hur väl kan man lita på en upplåsbar flytväst? Ja du, jag litar ju 100, ja. 10, 110. Vi har haft med dem. Alltså jag har hellre en upplåsbar väst som är på. Och i princip är på hela tiden. Bara man alltså, sätt på den ordentligt rådbältet så det avlastar axlarna. Mm. Så sitter den på hela tiden. Och jag tycker den är fruktansvärt smidig. Mm. Nu har du tyvärr, jag säger det, tyvärr. Alltså när man blåser upp den här, och det är klart det är viktigt, så, men man har blåst upp en säkerhetsfråga. Jag säger inte att den är fel, men man har skrämt väldigt många genom att det fanns en man hittar några patroner, nu säger jag inte att det är oviktigt, men man har hittat några patroner som har lossnat. Eller någon väst som saknar tablett. Mm. Jo, det är ungefär som att rycka ur patronen till airbaggen på bilen. På service så slängde vi iväg den. Nu generaliserar jag. Men det som att om man har nya säkringar på alltihopa, för man körde skoter, så vibrerade och då kunde saker inte vibrera loss. Det är ungefär som med skruven på en bil som ska ramla loss. Ungefär som man låsa fast den på något sätt. Mm. Antingen med någon låsklister eller låslim. I detta fall någon gummihylsa. Inget fel på detta. Men jag tycker man har skrämt bort människor. För att jag tycker personligen att det här är bland det bästa som finns. Mm. Och i mitt båtliv i alla fall. Det är absolut den upplåsbara västen som är på. Yes. Sen ska man kolla västarna en gång i året. Mm. Det är inte mer än så. Nej. På samma sätt som du ska kolla av dina tampar. Så är det ju. Med allting. Mm. Super. Ska vi se. Nu har vi fyra frågor kvar. Mm. En som har ställt. Jag har hund. Hur funkar simlinan? Mm. Simlinan, den... den flyter. Det är det som är så bra med den. Mm. Och lätt.
Det är med. Den är ju lätt som en plätt. Mm, ja. Den suger inte vatten egentligen. Nej, just det. Okay. Mm. Så den torkar ju, kommer upp med den. Det binder inget vatten någonstans. Mm. Men den är ju extremt lätt. Tunga på den är väl kroken. Ja, som sitter på hunden. Okay. Mm. Men annars är den ju lätt att torka. Jag tänker på att man även hon som spårlina. Ja. Lätt att torka av. Det är polyten, samma material som du har i plastpåsar. Ja. Och du kan bara söka högtryckstvätten på den och blåsa rent den om du vill det. Mm. Jag tänker ut i skog och mark om det är, så du inte får med dig kanske en massa bakterier och skit. Än då kanske så skulle man kunna blåsa av den eller tvätta den och ja. Stoppa in i tvättmaskinen i en påse. Mm. Om du vill göra det. Men den är extremt lätt. Ja, okay. Och extremt svår att tugga av. Ja, faktiskt. Det var ju väldigt bra. Ja, mm. Ja den är hal. Ja. Det är bra. Ja. Ja. Du har inte försökt tugga av den? Jag? Mm. Jag är ingen hund. Jag lever ett hundliv. Ja, det kan man säga. Ja. När vi ändå är inne på lite flytväst här då. Flytväst på barn, vad ska man tänka på? Ja, jag nu kan bara tala för mig själv. Det är en flytväst som de passar i. Man ska ju veta också att det räcker ju att du får en liten, om du är ute i vattnet så här, eller själv så här, får du bara ta en liten träbit så flyter du. Det viktiga för barn är ju klart att ramlar de i så ska de vända. Mm. Det är ju det som är det stora grejen. Det är ju en riktig räddningsväst, det är inte bara en flytväst utan det är en räddningsväst. Mm. Och det är ju samma sak som vi snackar om den här upplåsbara. Det är att har du en räddningsväst med krage. Det värsta är ju att du ramlar, det är inte så att du ramlar bara rätt ut i vattnet. Du slår i kanske någonstans. Låt säga att du blir medvetslös. Någonstans slår man i sig innan man hamnar i plurret. Mm. Även som vuxen så här, här är ju många gånger hoppat och man missar ett steg eller någonting va. Där du inte skulle ramla. Men hamnar du i sjön och du har räddningsvästar på dig, den är upplåsbara eller de här barnvästarna. Så vänder den kroppen på rätt köl. Okej. Okay. Mm. Det är ju det viktigaste. Så att, och det står ju liksom 5-15, 15-30 ja, kilo på dem. Mm. Det viktiga fortfarande är att du kan ju ändå inte ha en för stor väst på det. Alltså om du går och västen är 7 storlekar för stor så är inte det bra det heller. Då vill man inte ha den på sig. Så det är hellre en väst på ja. Ha bevakning klart på banan. Du kan aldrig släppa dem lös ändå. Men... Mm. Räddningsvästarna är guld. Mm. Ja. Yes. Nu ska vi se. Mitt fenderskydd blir aldrig bra. Vad gör jag för fel? Mm. De här fenderskydden alltså. Ja alltså. Det är så himla svårt att köpa fenderskydd har det visat sig. Vi har ju fenderskydd. Mm. Och vi har fendrar. Och de fendrarna vi har. Är... Alltså de paras ihop med fenderskydden. Polyform US fenderskydd. Mm. Nej, Polyform US fendrar, förlåt mig. Och fender fits. Ja. Fenderskydd. Mm. Så det bästa att göra är att köpa liksom fendrar och fenderskydd på samma ställe. Mm. Skulle jag säga. Vi har ju en bildserie. Jag vet. Jag har ju en massa bilder. Det här med fendrar. Och även om du skulle köpt ett original utav F-serien som vi har här. Så när man själv ska blåsa luft i grejerna så lovar så är det alltid för mycket luft. Mm. Och det innebär ju liksom att ett fenderskydd är anpassat efter fendern. Och egentligen skulle du trä på fenderskyddet först och sen skulle du flytta på luften efteråt. Men det finns så mycket fendrar här ute. Det är ju bananformade. Och här kommer man in på kvaliteten för att det roliga är ju att alltså du har ju formationer som bölder därför att köper man de billiga, tunna skalen, fendrar, blåser luft för mycket luft i dem så är det på våren när du fyller luft i dem. Och så kommer sommaren när det börjar bli 25-30 grader varmt så börjar den få en annan form. Ja. Att då på sommaren gå och köpa på fenderskydd nya. Jag lovar dig, de storlekarna kommer aldrig... Antingen får du ta ur luften och fendern och så får du börja om på nytt igen. Mm. Men där finns hur många varianter som helst. Ja. Mm.
Men då så, då köper man det på ett och samma ställe helt enkelt. Jag tycker det. Ja. Sista frågan. Vad är skillnaden på en svart Dyneema och en grå Dyneema? Ja du, det är egentligen för och det var målarfärgen. Mm. Den kunde varit grön, röd, jo, rosa, whatever. Därför att den var, den fibern är vit från början. Så var det. Och så målar man den. Mm. Man hade polyuretan coating eller akrylcoating och allt vad det heter coatat. Men drar man med fingret på dem så får du av målarfärg. Det är som att skapa färger på ett hus. Ja. Fibern är vit. Tills den här, och så även den svarta, var också vit från början men är målat svart. Numera finns det en svart ursprungsfiber. Så vi behöver inte måla den längre. Okay. Mm. Svart är bra mycket bättre för solljuset. Mm. Bra mycket bättre. Mm. Och till ett backstag på en segelbåt, alltså linan från masten och ner där. Den är så utsatt för solen och det är en sån viktig, viktig produkt. Svart. Svart, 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 mm. säger jag. Ja. Det, men annars är det ingen skillnad på själva, från början, inga, det är målarfärg. Yes. Men den svarta är svart från början. Mm. Alla andra, ja det kanske har kommit någon blå och röd också nu. Yes. Men normalt är det vitt som i sin tur har blivit målad med någon färg. Okej. Okay. Då så. Ja, nu har det kommit till det sista quizet här. Så idag korar vi en vinnare. Ja. Är ni redo? Ja. Känns det bra? Jag ligger ju kraftigt under. ja, ni säger ett namn. Mm. Men ni kan fråga, ja. Ni vet det. Mm. Nämn ett bilmärke som har varit med och designat en båt. Månsson. Mm. Porsche. Bra! Vad hade du sagt? Ferrari. Ferrari. Ferretti heter hon. Den här är lite svår. Ja. Hur hög brottstyrka har en Dyneema 24 mm? Oj. Månsson. Mm. 24 mm. 53 ton. Bra! Har du? Jäklar! Vänta. Herregud. 53 ton, ja. Det var det. Ja, det var det. Jag har läst på. Ja, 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 det är bra. Ja. Hur långt bak i tiden har man kunnat datera användningen av rep? Ja, herregud. Väldigt många år. Månsson. Ja. 17 000 år. Ja! Rätt! 17 000 år sedan? Ja, fy fan, det är länge sedan. Ja, nu. Så det känns som att jag har fuskat här. Den här tror jag du kan, hoppas jag. Ja. Hur långt är det längsta repet som vi på Polar Ropes har i vårt standardsortiment? Gud, vad är det? Det är... ja, Benny säger det. Men jag är trossen på 4000 meter. Vilken? Den här som jag draglinan till kabel. 2,5. 2,5? 2,5 är det. Är det 2,5? Ja. Det är rätt. Men hur många meter ligger det i en kartong då? Flagglina? Det beror på hur stor kartongen är. Det finns löst i kartong. Jag har ingen aning faktiskt. Nej. Men låt säga standard som... Ja, det, kan det var rätt där, Månsson. Ja. Och sista frågan. Den här måste du ta. Ja, okej. Vad heter Polar Ropes grundare? Månsson! Gunvor och Berge. Bra! Ja, det var full pott för Månsson här. Ja, och ja, Benny har haft ynka 3 poäng under den här serien. Och Månsson landade på 15. Wow. Ja, så grattis. Bra jobbat. Tack. Härligt. Och jag vill tacka panelen för dessa 4 bra avsnitt. Tack. Jättebra svar på frågorna. Mm. Och jag hoppas ni där hemma har fått svar på era frågor. Och tack till alla som har skrivit in frågor till oss. Och ja, det här var sista avsnittet. Hoppas ni har gillat att kolla på Studio Redegatan. Ha det bra. Hejdå.